Hej allihop och välkomna till en kort instruktionsvideo för hur jag gör vridna aviga ihop, vilket är en del av mitt sjalmönster som heter Vindens frihet. När vi arbetar vridna aviga ihop så jobbar vi från baksidan av sjalen, medan på framsidan så stickar vi bara räta maskor. Här ser vi hur det kommer se ut på sjalen. Och som ni ser så hamnar maskerna lite diagonalt. Och det är för att vi ökar en maska varannat varv på den här sjalen. Så därför kommer inte de hamna ovan och under varandra. Och jag kan visa det här. På provlappen jag gjorde till det här mönstret så använde jag samma maskantal. Så därför hamnar de här vridna aviga ihop ovan och under varandra. Och vi får ett lite annorlunda mönster. En annan look på hur den här maskan ser ut. Men när vi gör våran sjal så kommer det som sagt se ut så här. Så. För att demonstrera det här så har jag gjort en liten provlapp där vi då börjar ifrån avsidan. Som jag nämnde tidigare, på de räta varven så gör vi räta, men nu från avsidan så ska vi göra de här vridna aviga ihop. Så sticka kantmaskerna enligt vad beskrivningen anger för just den här sjalen. Sen ska vi göra de här vridna aviga ihop, och det vi ska göra är att vi tar tråden på framsidan av arbetet som vi gör när vi stickar aviga. För in den högra stickan i 2 stycken maskor på den vänstra. Vi gör avig maska i båda maskorna. Sen gör vi en avig maska i den högra. Så ni ser, jag för den högra stickan i den högra maskbågen. Och vi gör en aviga. Så nu har vi 2 stycken nya maskor på högra och vi för över 2 maskor. Igen, lägg tråden på framsidan av arbetet. Vi stoppar in stickan i 2 maskor. Jobbar och gör en aviga i båda maskorna. En aviga i den högra. För in i båda. Gör en aviga. Och en aviga i den högra. Vi gör igen. Genom båda. Stickar en aviga genom båda. En aviga genom den högra. Och för över. Så kommer det se ut. De kommer liksom ligga lite grann som par. De här 2 stickade. Vridna aviga ihop. Så gör vi det här hela varvet ut. Och så gör vi de här maskorna som beskrivningen anger. Så, nu har vi gjort ett avigt varv och ska göra det räta varvet. Och jag tänker bara visa hur det ser ut. De ligger som diagonalt, som ni kan se, och sen ligger de som i par. Och nu när vi stickar dem räta så stickar vi dem bara var för sig, en och en. Även fast de ser ut att ligga i par. Så, hoppas att det ska gå bra. Är det så att ni har fler funderingar eller
det var otydligt så får ni jättegärna kontakta mig så ska jag försöka förklara ännu mera. Och hoppas att det går bra med sjalarna. Och är det så att ni stickar sjalen så får ni jättegärna tagga mig i era inlägg, antingen om det är på Facebook eller på Instagram, eller skicka gärna en bild på Ravelry kanske. Så jag får se hur era versioner av Vindens frihet blir. Så hörs vi. Hej då!